ersättare för gruppledare för partigrupp från och med den 1 juli. Punkt 26-28, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation nummer 271 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, om möjliggörande av allmän jakt på skarv. Ordet går först till miljö- och klimatministern. Varsågod. Tack, herr talman. Runar Filper har återigen frågat mig om jag tänker ta med mig frågan till EU att verka för en förändring av fågeldirektivet och om jag tänker verka för ett svenskt undantag från fågeldirektivet. Bakgrunden till frågan är att Runar Filper anser att allmän jakttid på skarv vore bra från förvaltningssynpunkt. Skarvpopulationen och hur den förvaltas är en viktig fråga. Jag är medveten om att fisket kan påverkas negativt eftersom skarv kan ta fångad fisk och skada fiskeredskap. Det finns också indikationer på att skarvpopulationer lokalt kan ha negativ effekt på fiskbestånd. Jag är även medveten om att naturen i anslutning till häckningsplatser för skarv förändras. Antalet skarvar kan lokalt uppfattas som problematiskt. Skarven skyddas enligt fågeldirektivet, Europaparlamentets och rådets direktiv 2009/147/EG av den 30 november 2009. Endast EU-kommissionen har befogenhet att föreslå ändringar i fågeldirektivet eller dess bilagor, däribland skyddet för skarven. Naturvårdsverket har det övergripande nationella ansvaret för genomförandet av viltförvaltningspolitiken, däribland frågor som berör förvaltningen av skarvpopulationen. Viltförvaltningen är regionaliserad och om det är motiverat kan länsstyrelsen i enlighet med gällande författningar besluta om skyddsjakt. När tillståndet för skyddsjakt beviljas så är det ofta så att tillståndet inte nyttjas fullt ut. Regeringen är angelägen om en fungerande viltförvaltning i enlighet med våra internationella åtaganden som också tar hänsyn till de verksamheter och människor som berörs. Tack, herr talman. Tack. Ordet går nu till interpellanten Runar Filper, Sverigedemokraterna. Ja, tack. Herr talman, och tack för svaret, statsrådet Lövin. Ja, svaret tackar jag för, men det sa väl egentligen inte så mycket mer än att statsrådet tycker att det är en viktig fråga och att fisket kan påverkas negativt, att naturen förändras kring häckningsplatserna, att det är Naturvårdsverket som har det övergripande ansvaret och att det är länsstyrelsen som beviljar skyddsjakt. Det vet vi ju sedan tidigare. Och det är ju nämligen så att Sverige har flest skarvkolonier i Europa. Det var en inventering 2006 som Sveriges ornitologiska förening gjorde som gav vid handen att det fanns 45 000 häckande par. Det var bara Danmark som var i närheten som hade 40 000 häckande par. Och 200 000 individer. Det här var för över 10 år sedan. Det har inte gjort så många heltäckande inventeringar runt för hela riket, mer än att det har gjorts i olika län. Men jag har sett siffror på att det finns runt 250 000 individer idag. På slutet av 1800-talet så var den mer eller mindre utrotad. Och 1975 fanns det 340 par i Sverige. Det här var ju innan vi gick med i EU, men det fanns ju en typ av allmän jakt tidigare, men den stoppades ju i och med att vi gick med i EU 95. Och därefter är det ju fågeldirektivet som styr det här då. Och därför får vi bara skyddsjaga. Det är ju flera grupper i samhället och organisationer som anser, även politiska partier här i riksdagen, som anser att allmän jakt måste till. Det finns allt för många och det blir i den utsträckningen ett skadedjur och också för att skydda fågeldirektivets trovärdighet. Fågeldirektivet bör inte stå som skydd för en så allmän art som skarven är. Skarven konsumerar
avsevärda mängder fisk och törsk och annan matfisk. Skador törsken, biter den, hackar i den som blir obrukbar för marknaden. Det är ett problem för fisket i allmänhet och det kustnära fisket i synnerhet. Den ökar kraftigt och enligt Länsstyrelsen 2016 fanns över 30 000 skarver bara i Stockholms skärgård. Och den skadar skog, den har en väldigt frätande avföring som tar död på all växtlighet för flera år framledes och har ett störande läte, illaluktande. Det känns som att man kommer in i ett hönshus när det är i närheten av en så kallad koloni. Det är ett skadedjur när den får tillväxt som den gör så här obegränsat, när man inte får ha riktig jakt på den. Och då ett hot mot levande skärgårdar framförallt. En doktorsavhandling i Åbo 2016 visar att de förändringar i miljön som skarven förorsakar i Östersjön påminner om de skador som människan själv förorsakar, typ övergödning, jordbruk, minskning av rovfisk. Här hjälper det föga med stöd till investeringar i utrustning för att skydda redskap och fångster, vilket var det svar jag fick när jag ställde en skriftlig fråga här för någon månad sedan. Tycker då inte statsrådet med tanke på både fiskenäring och miljö att det är hög tid att se på fråga om att få till en uppdatering av eller ett undantag från fågeldirektivet? Ett direktiv med anor från 1979, en skyddsklassning som överensstämmer med verkligheten idag för 1979 när direktivet kom till. Det är ändå 40 år sedan och det rimmer inte med den verklighet vi lever under här uppe i Norden. Tack för ordet. Tack, miljö- och klimatministern. Tack herr talman och tack Runar Filper för att ledamoten återigen lyfter den här frågan. Vi delar bilden av att skarvar lokalt kan ha en stor inverkan på fiskpopulationer och inte minst på det lokala fisket. Och det som främst har dokumenterats enligt Naturvårdsverket så handlar det om skadade redskap och skadade fångster, främst i bottengarnsfisket efter sik och ål. Och det leder enligt vissa enligt undersökningar till att fångsten blir osäljbar. De siffror som ledamoten refererar till kan jag inte säga att jag kan skriva under på. De fakta som Naturvårdsverket redovisar kring inventeringsdata, de senaste som finns kring hur många skarvar som finns från 2017, visar att det finns på de här inventeringsplatserna, det är över 700, så har vi 20 000 skarvar. Och inte 200 till 250 000 individer. Så det är en, ja, där skiljer sig vår verklighetsbild åt väsentligt kan jag konstatera. Sen så är det ju så att det inte alls är ett förbud mot att ha jakt på skarvar i form av skyddsjakt. Och under 2017 så fattades 67 beslut om skyddsjakt på skarv kring framförallt fiskeredskap, men även fredade områden och utsättningsplatser. Och den här skyddsjakten omfattade cirka 7000 individer, så att det är en ganska avsevärd mängd både individer och tillstånd som har utfärdats. Men jag kan konstatera att bara 35% av dessa rapporterades som skjutna. Och det finns troligtvis mörkertal, men det är ändå väldigt tydligt så att trots att det beviljas skyddsjakt så utnyttjas inte det här i särskilt hög grad. Och vad det beror på kan man spekulera kring. Jag har inte svar på det. Men det visar ändå att det inte är så att det på något sätt är ett förbud mot att idka en lokal skyddsjakt på skarvar och att det möjligtvis är så att man inte har tillräcklig information kring den här frågan. Men det är ändå så att Länsstyrelsen har alla möjligheter att utfärda skyddsjakt och det finns också en förvaltningsplan enligt Naturvårdsverket som Naturvårdsverket har ansvar för. När det gäller fågeldirektivet så är det någonting som EU-kommissionen
bara har befogenhet att föreslå ändringar i fågeldirektivet. Och 2017 så gjorde kommissionen en utvärdering av fågeldirektivet och fann inte anledning att öppna det och revidera det. Och inte heller Europaparlamentet har begärt att man ska göra en revidering. Så att fågeldirektivet och skarvens skydd gäller alltså fortsatt. Men med det sagt så finns det stora möjligheter med då utgångspunkt för de undantag som görs för skyddsjakt att kunna också reglera lokala förekomster av skarvpopulationer. Tack, herr talman. Tack, Runar Filper. Ja, tack för svaret, statsrådet. Jo, skyddsjakt är jag väl medveten om att det är tillåtet och det är jättebra, men tyvärr så är det bara en dropp i havet, det antal som blir skjutna. 2017, 24 juni, det är exakt 2 år på dagen idag, kunde läsa i Östgöta-korrespondenten att länsstyrelsen polisanmäls för miljöbrott av Roxens fiskevårdsförening. Roxen är ju största sjön i Östergötland efter Vättern. Skarven håller på att förstöra Roxen, heter artikeln. Den förstör öra, vattnet däromkring, hela sjöns ekosystem genom utfiskning. Länsstyrelsen som beslutar om skyddsjakt är den som därför har blivit riktat mot den här så kallade polisanmälan. Statsrådet förstår säkert att skyddsjakt på 300 stycken inte är värst många när det finns en 6-7 000 skarver bara i Roxen som det här reportaget upplyste om. 0,5 kilo per dag äter en skarv sommartid per individ. Det blir 3 ton per dag i Roxen. Då förstår den att antalet fiskare har minskat från 8 till 1 eller vad det stod. Fisket har minskat i alla fall med över 70% och en sjös ekosystem kan helt förstöras på grund av detta. Enligt reportage är det massor av kväve och fosfor som kommer ut från de här kolonierna. Det är som en ryamatta av alger på botten runt öra. Och i alla andra sammanhang är det ju en miljöbov vid sån påverkan. Det vet säkert även statsrådet. Skarven har spred sig inåt landet, som sagt. Det är inte bara kustband utan det är även insjöer som blir drabbade nu mer. 2 augusti 2016 i P4 Gävleborg var det campingägare som var väldigt orolig över att man miste sina campinggäster och så, för stanken, skräne och sånt där skrämmer iväg folk ifrån platserna och drabbar även boende då. Och när skarven totalt tar över öarna och kustbandet och den här fräna doften och slår ut all växtlighet. Det blir liksom spöklika öar som ingen annan än skarven vill vara på. Jag har sett bilder på såna här öar liksom. Det ser ut som att det är bilder på snö, men det är inte det. Det är skarver på spillning. Det är bilder på spillning från skarven, om man säger. I Sörmland, i nyheterna 5 april 2019, kunde läsa att skarverna började flyga in i samhället och blivit helt orädda när man försöker skrämma iväg dem. Och jämförelsen gjordes även med Alfred Hitchcocks klassiska thriller Fåglarna, med tanke på den här invasionen av skarv som har blivit. Att skarven flyttas från den fredade listan som vi möjliggör allmän jakt. Tror inte statsrådet ändå att det skulle kunna lösa en stor del av beskrivna problematik som folk faktiskt upplever, både i näringen och de boende? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack Runar Filper för den här debatten. Ja, det här är lokalt utan tvekan ett stort bekymmer för det lokala fisket, och det kan också vara för den lokala närmiljön. Och därför är det också så viktigt att det finns möjlighet att fatta lokala beslut och att det är länsstyrelsen som ansvarar för det. Jag kan väl också lägga märke till att det finns även möjligheter på kommunal nivå att ta initiativ. Och man har exempelvis i Gävleborgs län tagit fram en regional förvaltningsplan för skarven som länsstyrelsen håller i. Men att också kommunerna kan komma med lokala initiativ och naturligtvis information som föder in i de här förvaltningsplanerna.
Sen måste vi ju se hela bilden av ekosystemet i inte minst i Östersjön, där vi ser väldigt dramatiska variationer i både fiskbestånd och i de här både sälar och skarvbestånden över tid. Och ser man 100 år tillbaka i tiden så har ju Östersjön sett väsentligt annorlunda ut med betydligt fler sälar och betydligt mer torsk. Och då fanns det också färre skarvar. Vi behöver hitta en balans mellan de här arterna och naturligtvis så delar jag i grunden det stora oro för hur Östersjön mår, och där spelar också naturligtvis övergödningen in. Men alla dessa djur hör till det naturliga ekosystemet och bör också få en möjlighet att leva sina naturliga liv i sitt utbredningsområde. När det handlar om återigen om jakten så kan jag ju återigen då konstatera att det finns många beslut om skyddsjakt på skarv som sen inte har då efterlevts, eller rättare sagt har inte utnyttjats av då de som kan jaga skarven. Och att det var bara 35% av de 67 beslut om skyddsjakt på skarv som omfattar 7000 individer som rapporterades som skjutna. Återigen, det kan finnas mörkertal här, men låt oss säga hälften av de beslut som har getts har man då sen också skjutit. Sen finns det ju också andra sätt att skrämma bort skarvarna genom ljud och på annat sätt som också kan nyttjas utöver att man då dödar djuren. Så att det finns ju flera verktyg som man kan använda i de regionala förvaltningsplanerna eller i den nationella förvaltningsplanen. Ett intressant initiativ som har tagits i Sotenäs kommun i Västra Götalands län, där man matar havsörn för att attrahera dem till området, är också ett sätt att på ett naturligt sätt också decimera skarvarna i och med att havsörnen äter skarv. Och det är ju väldigt glädjande att vi ser också väldigt ökande populationer av havsörn. Och klart på sikt så finns det också stora möjligheter att det kommer att reglera skarvbeståndet, eftersom skarv är en viktig föda för havsörnarna. Men återigen så är då fågeldirektivet någonting som EU tittade på 2017. Man fann inte anledning att ändra på annexen med där då även skarven finns. Så vi bör i första hand nyttja den möjlighet till skyddsjakt som finns och andra åtgärder. Tack. Tack, Runar Filper. Ja, tack statsrådet. Ja, i sydöstran 23 november 2017 presenterades en ny forskning där som påvisar att skarven tar minst lika mycket ål då som människan fångar. Och det är hård konkurrens om fisken mellan människa, skarv och säl, det vet vi ju. Detta var en studie från Stockholms universitet och SLU som gjordes då i november 2017. I debatten kring att ålen är utrotningshotad, alltså målas fisket och vattenkraften annars upp som bovar, som statsrådet säkert vet. Vi måste utgå från att skarv äter väldigt mycket ål, sa professor Sture Hansson vid det här tillfället, institutionen för ekologi, miljö och botanik vid Stockholms universitet. Och det är ingen tillfällighet att skarven genom århundradena kallats för ålakråka, säger jag. Den tar väldigt mycket ål. Om statsrådet nu omöjligen vill försöka påverka EU-kommissionen om en uppdatering av fågeldirektivet eller verka för att ge Sverige ett undantag för att kunna idka allmän jakt, som är ett måste i mina ögon. Vilka åtgärder planerar regeringen då att vidta mot problematiken avseende fiskenäringar, miljöhot och fiskevattna? Skyddsjakt är inte tillräckligt. Att man inte skjuter fler när man kan skjuta fler enligt de här besluten beror ju också på att det är ett regelverk kring det hela. Det är inte bara att gå ut och skjuta, utan det när, var och hur nära en plats man får vara och så. Så det är inte så himla enkelt att idka skyddsjakt heller. På Åland har man en helt annan typ av jakt. Där har man en mer typ allmän jakt på skarven. Jag skulle vilja ha svar på den sista frågan där. Tack.
Tack. Slutanförande, statsrådet. Tack, herr talman. Och tack, Runa Filper, återigen. Vad det handlar om, hur vi ska reglera de stora lokala problem som finns med skarven, så är min bild att vi har de verktygen idag. Det finns ersättning till fiskare för att också ha olika typer av redskap som skyddas ifrån då skarvar och andra som vill försöka komma åt fångsterna. Och vi har också ersättning för de skador på fångsterna som fiskare kan drabbas av. Och det är någonting som vi kommer att fortsätta med. Sen så handlar det ju också om att kunna genomföra regionala förvaltningsplaner. Och där är det ju viktigt att man också har en tillräcklig information till jägare till exempel, för att man ska kunna skjuta dessa skarvar som är lokalt stora problem. Och att man fullt ut nyttjar de möjligheter som finns. Och så länge som man inte gör det, då ser jag att det inte är någonting i första hand som vi behöver se till att få ett undantag ifrån fågeldirektivet, som för övrigt gäller hela EU, för att innan vi har fullt ut nyttjat de lokala och regionala möjligheter som finns till skyddsjakt. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 271 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, om möjliggörande av allmän